Kroatien. Jag såg en mycket fiffig idé. Man har satt en vanlig bordsfläkt för att kyla kylskåpsintaget, luftintaget. Det är klart man står närmast nere vid strand. Ja, nu är jag och Elisabeth i Kroatien. Vad heter camping vi har kommit till? Ja, det har ni gjort. Jag kan gå kolla. Ja, nu har vi på grund av ålder då glömt bort vilken camping vi står på. Nej, det är Paradiso eller någonting, något sånt där. Vi får titta sen. Titta på telefon på kartan. Jag var nere och provloppat oss. Det var helt underbart. Det är kanske 27. Det var knappt så det liksom var en nedkylning när man gick i. 32 är det i husbilen i alla fall. I skuggan. Otroligt mysigt. Det här har vi längtat efter. Så länge, så länge. Ja, jag sitter du i Bosin. Vilken utsikt. Ja. Ja, solnedgång över Kroatien var det första för i år. Här är restaurangen på camping. Så här ligger campingarna efter havet, inbäddade under träd och gör skugga. Ja. Precis åkt från campingen Plantasa i norra Kroatien, eller ja, jättemysig camping var det. Så dit kan vi åka igen, men ja. Nu är
är vi på väg ner mot Saustrug. Den campingen vi har varit för 2 år sedan. Och i natt var det världens oväder, eller ja, det regnade som bara den. Och åskan kom ganska nära. Det blixtrade och dundrade nästan samtidigt. Men nu börjar det på att klarna upp igen. Körka är det 80 kilometer. Ja, Körka var vi för 2 år sedan. Ja. Väl värt ett besök. 26,7 grader. Och nu kommer vi in i vägtull. Ska vi få en biljett? Ja. Så får vi betala efter kört sträcka. Mm. Inte så mycket trafik. Det är skönt. Ska vi se hur det här går, om det är bemannat här inne eller? Nej. Var det inte? Nu tar Frank en biljett i automaten här bredvid. Ja, okej. Och så öppnas grinden. Så. Nu åker vi till Split först och främst. Mm. Klockan är 10. Ser vi där borta där vi låg? Ja, just det. Ja. Och nu åker vi mot Split. Men där ska vi inte vara någonting denna gång. Där var vi förra gången vi var här. Ståbrück. Kamp Ståbrück. Ja, Ståbrück bodde vi på då. Stor, hemsk camping. Ja. Vi var inte så förtjust i den campingen. Vi gillar inte stora campingar. Vi gillar mer de här små familjära campingarna. Förbjudet att fira fot här. Ja, nu har vi 10 mil kvar till Saustrug och det ser ut som att vi åker in i ett oväder där borta. Det sjönk från cirka, det var närmare 30 grader till 23 ganska snabbt. Efter vägen stod det att det var 23. På våran mätare står det 27. Så jag vet vad som är rätt. Det blixtrar ju rätt så bra framför oss, en bit framför oss, men det kan ju bli riktiga oväder här, det har vi ju varit med om. 26 har det funkat här. Jag drar efter.
till kyrkan. Helt ensam. Ett litet hus bredvid där också. I och för sig. Sen del här borta. Varnar det för i alla fall. Nu svänger vi om mot Sagvost. Och ska åka via Makarska. Och efter Makarska så ska vi gå in på en affär och handla lite mat. För det börjar bli lite tomt i kylen nu. Jag tror det blir en Lider som vi var på förra gången vi var, som var väldigt bra. Oj, den blixtade igen. Fick du med blixten? Ja, kanske. Jag blixtrar igen nu. Jag vet inte om jag fick med det på filmen. Oj, vilken kö. Det tar oss den. Ja. Här var det mer kö än förra betalstationen. Då har vi kört av motorvägen och är på väg ner mot Makarska. Rejält. Ja. Så det har nog varit ganska högt upp. Nu har vi åkt i en tunnel som säkert var... Ja, den var väldigt lång i alla fall. 6-7 kilometer. Vi körde ju under berget där vi... Vi körde under berget som jag filmade tidigare. Och nu ser vi då havet här. Ja, jättefint. Welcome stod det där uppe på bron. Bra. Ja, nej, det är fint här. Alltså. Så jävla vackert. Ta tredje avfarten i verkligen fint alltså. Riktigt mäktigt. Följ vägen. Som stod det på. Mm.
färska som är här. Nej, 8 kilometer längre. Ja, okay. Det var en annan by. Som har sett förra resan till Kroatien, ni har ju åkt här med oss förut. Ja, som Frank säger, att ni som har sett filmerna förut, så har jag har ju åkt den här vägen förut och filmat då också. Vi är Makarska. Så, nu är vi i staden Makarska. Eller åker igenom här. Turistorten, stora turistorten. Ja. Det sägs ju att det är väldigt fint här nere vid havet och så säger de flesta som har varit här. Vi slänga höger här. Där har du en stor Konsum. Ja. Den tror jag faktiskt var här sist. Ja. Men det kändes som jag låg helt fel på Konsum. Ja. Vi känner igen oss. Ja, jag känner igen. Ja, men de heter, så är det.
en stor parkering. Ser man staden där borta, det var snyggt. Det var väldigt fint här. Så bergen var... Man kom från det här hållet nu, var det ju otroligt fint. Ja. Ja, det var det. Mm. Grusplan var det. Och nu är ett... Ja? Ja, det var en grusplan då. Det var rätt mycket folk här, ser jag. Ja. Du kan ju vara inne på annat också. Arrange. Du har ankommit till destinationen. Och handlat för några dagar. Det, både det ena och det andra vi handlat. Mycket, mycket, mycket god saker vi köpt. Så vi ska stå oss ett tag. Nu kör vi väg 8 ut mot Sausdorf, Kampvite. Nu är vi som sagt på väg mot Kampvite i Sausdorf. En av våra favisar. Till en bankomat också så vi kan ta ut lite mer kuna.
sommar, juni och de rådde ja. Iväg just. Där nere åker man ner till Kodgården. Nej, hade man kunnat ha varit med om jag hade vågat. Jag kanske inte åka ner här nere. Jag vet inte. Nu har vi 2,5 mil kvar till Saustrug. Efter kustvägen. Ja, det är fint. Det var väl ingen här att ta. Nästan brakt igen. Där tog på ett båda slut, du förstår. Det var inte så lätt att hitta en Johan där. Nej, det var inte så liten ort. På ett båda. Jag tror vi kom till det branden. Titta ut här till höger nu. Det är ännu mer där borta, så jag. Filmar borta över där, kan jag säga. Där borta. Ja. Det är långt ner där. Det är fint att ligga där nere. Ja, fin by som ligger där nere också. Husbil. Ska vi se vad det är för nationalitet på den. Den är tysk. Nej, jag tror inte. Jag tyckte det stod ett D på den. Nej, de bor på den.
här stenarna är till för det. Är det rasskydd? Och vad heter Maladuba? Ja, det ser också fint ut. Det blir som en annan växtlighet här nere på södra Kroatien mot för det norra. Så mer lummigt här nere. Ja, det är här. Det är spännande att se hur mycket folk det är på campingen den här gången. Det där var lite glesare än förra gången vi var här. Nej, jag kommer inte ihåg numret. Men det har vi tagit kort på, men det vet jag inte vart det är någonstans. Här är en camping till. Någonstans ner här kanske. Det är bra många campingar efter vägen här. Ja, ja, Milo Mojo. Det var den här som var... Kunde ända ner till Kapsister var där också. Vi kanske får förbi massa fina kamper. Ja, vi gör det. Alla de där vi suttit och tittat på YouTube. Mm. Kanske kan ta en efter på hemvägen. Mm. Nu har vi bara 8,6 kilometer kvar till. Där är berget i alla fall. Ja, det är Saustrofe. Känner jag igen.